We got the groove with the music, don't stop. Come. Sebastian Venlo Martinez med MMA-nytt och Studio MMA. Här med Papi Abedi som besegrade Bessam Youssef vid enhälligt delat domslut. Blev du överraskad när du såg att det var delat domslut? Ja. Det är själva grejen liksom. Jag vet att jag vann i första och andra ronden. Sen i tredje ronden. Alltså, jag får kolla på matchen. Jag kommer inte ens, men jag vet att jag var bättre idag än i Bessam. Det betyder inte liksom i Bessam är dålig. Det är bra fighter. Ni såg ju mycket. Jag fick kämpa, han fick kämpa. Så jag är bara glad att kunna köra tre ronder med en duktig kille som Bessam. Alla vet att han är tuff liksom. Och jag är glad att jag klarade hans stående slag. Och jag vann idag. Det var min dag. Nästa gång blir Bessam stor. Så jag är nöjd och vann matchen. Matchen gick ju lite grann som du sa när du satt i soffan där. Det var lite pang, boom, dangetidang, lite mark. Det gick ungefär som förväntat, va? Ja, men det är precis som jag sa, du vet. Jag är en judokillen. Och men när, sen när jag kommer in i matchen, då glömmer jag bort att jag är judokillen. Jag vill ju vara en stående så fort någon ger mig en dunk. Känner jag, helvete, ni ska också ge tillbaks. Men idag lyssnar jag på kusinen Alex Dinfuana, Diego González, Allan Fifo, Thomas Rasmussen. Varje gång det inte gick stående, då var jag tvungen att använda det jag är bra på. Och det gick liksom lätt att ta ner honom och kontrollera honom på marken. Kunna andas och jobba lite. Så idag var det min dag. Så det var skönt att få en vinst i UFC. Just nu har jag inte fattat det. Jag sa det till Bessam. Så jag sa att jag är ledsen att jag inte hälsade honom på invägning där. Det var liksom i en del av show. Så det ska se lite bra ut. Och få folk glömma att Alexander Gustafsson inte är här idag. Så då kan jag också bry sig och prata om någonting annat. Men jag har ingenting mot Bessam. Det är en jättetrevlig kille. Som jag sa tidigare, han tog hand om mig när vi var i Vegas. Visa runt och allting. Och han är bra på engelska. Jag kan inte bra engelska. Så han skete allting liksom. Sen pratade vi med varandra efter matchen. Jag skulle bjuda han på öl. Om han hade vunnit, då hade han bjudit mig på öl. Så idag får jag bjuda. Ja, det kanske är värt att bjuda med tanke på att du fick din första UFC-vinst då. Ja, faktiskt. Det var det som är viktigt. För efter Thiago och sen den här Heed, då tappade man lust. Sen ni kommer tillbaks med nya tränare, nya grabbar. Alla de här, Alexander Gustafsson, Diego González, Alexander, din fara, min kusin. I Kosödra, judo, gamla klubb som jag är tillbaks och kör judo. Nico, Fernando, Bruno Carvalho, alla grabbar vi är där på All-Star. Så vi hjälper varandra faktiskt. Jag fick in och Jonathan Westin, alla grabbarna. Så jag tackar hela klubben, All-Star, Stockholms Muay Thai, Thomas Rasmussen, IK Södra, judo. Så nu är jag tillbaks. Så det var en vinst till. Sen blir det 2-2, 2-1 i UFC. En vinst till blir 2-2. Sen kan man förlänga kontrakt och börja känna och träna på riktigt nu. Skönt att kunna vinna och veta liksom. Och vinna också på att köra tre ronder. Det är första gången jag kör tre ronder. 15 minuter. Så nu vet man liksom, shit, jag klarar att köra tre ronder. Så folk kan ni sluta och snacka om hur dålig kondis, bla bla. Så jag börjar bli bra nu. Så fort jag vet nu att jag klarar tre ronder, då vet jag hur jag ska hitta sättet att kunna avsluta. Jag vill avsluta idag, men det gick inte. Bessam var tuff. Så nu när du har fått din första UFC-vinst och du har kört tre ronder för första gången, vad är det som väntar dig nu? Finns det någon motståndare som du har i siktet eller något speciellt som du har planerat? Ja, men jag skulle vara ärlig. Jag skulle vilja ha Thiago. Thiago Pitbull. Han som slog mig i min första returmatch. Ja, returmatch. Vad som helst. Det honom skulle jag vilja köra mot igen. För nu har jag fått tillbaka den här känslan och kunna vinna igen. Nu får jag liksom i, och särskilt i UFC, nu känns det liksom att jag är hemma igen. Så får jag Thiago Alves, då är jag nöjd. För då kommer jag avsluta min första ronden. Perfekt, det är någonting vi hoppas på att se. Där var Thiago Alves, Papi Abedi retur in i klubben Sweden. Jag tror den där kommer bli grym match. Det är någonting vi ser fram emot att se. Det här var Sebastian Venlo Martinez med MMA-nytt här med Papi Abedi som vann mot Bessam Youssef via delat domslut. Tack så mycket, grattis på vinsten. Tack, tack och hälsa.
Mazak. Jag vill ha. Ja. Ska vi göra? Tack. It has been hunted since the beginning of man. It has challenged us to become better, faster, and more determined. Failure is part of the game, but never accepted. But as sweet as it may taste in the end, it's the pursuit that defines those in it. Here's to victory. Next chance to join the chase. Betta live i mobilen. Nu dubblar vi din första insättning. Betsafe.com. In it to win it.